Hej och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Mitt hår är lite ljusare nu. Men jag gjorde en avfärgning igår. Så nu luktar håret skit. Och hela badrummet luktar skit. Nu så ska vi tvätta lite av Sebbes kläder. Du hade ju kunnat ta mer. Ja. Nej men alltså mer kläder. Ja, så. Det blir bra. Jag vill tvätta detta. Alltså jag vet inte, sköljmedlet fastnar alltid här. Och typ, hinner aldrig ut ordentligt. Så man måste alltid tvätta denna. Här har vi dagens frukost. Te, rostmacka med skinka och koka. Jag färgade mina ögonfransar igår. Det blev inte jättestor skillnad. Men liten. Min lugg börjar växa ut lite nu så det är skönt. Så att jag ska klippa mitt hår så här. Nu ska jag sminka mig lite. Här är mitt sällskap. Hon tycker om att sitta och titta på när jag sminkar mig. Jag har precis tömt kattlådorna. Eller rensat. Och så, nu ska vi ta soporna. Gå ut på det, slänga och så ska vi gå en liten runda bara. Biffar med potatismos, sås och lingon. Och så ser vi Snowpiercer. Jaha. Du vill ju öppna mig. Men skulle vi inte baka? Jo, men vi ska. Men alltså kan vi göra en grej? Men nej, jag kom på detta nu när jag såg tvättmaskinen. Så är det färdigt så kan vi ha det så igen. Är ni hemma? De här står de här då? Ja. Varför det? Du bytte i förra veckan. Ja, men jag bytte en gång i veckan. Du bytte i söndags. Ja. Det är så gott en vecka. Nej, men det är så. Nu så ska vi faktiskt baka. Och vi ska baka... Var är den här någonstans? Det är den här vi ska baka. Kanelbullekläckorna. Du sa smör? Men åh, det står ju smör, men jag menar ju margarin. Men varför säger du inte margarin då? Vad har du sagt med margarin? Men alltså den är ju där. Längst in, öppna ögonen. Flytta på saker. Jag ser inte här. Flytta på saker. Varför är det blött? Hur fan ska jag veta det? Varför du kissar på det? Fyra ägg. Nej. Men du kan inte kasta ägget. Jag fångar. Fångar. Sluta. 3, 2, 1. Fånga. Lägg av. Men du kan inte göra sådär. Har vi inte? Nej, tänk så du tappar upp på golvet och så städar du. Ja, det går kul va? Nej. Vi får hoppas att detta funkar. Smält smöret i en kastrull. 50. Ja. 100. 150. Ja. 200. Satan mycket smör. Ja, men vadå, tror du att det här skulle vara nyttigt eller? Det är kanelbullekladdkaka. Vad fan? Hela ägget? Ja. Kolla, alltså jag måste ta i sig in i helvete. Men du kan ju prova att slå mot en annan yta i så fall. Åh, det här är ett skål. Gott, knapade lite. Nu kan ju slå den där. Aha! Nu ska komma nya Pirates of Creepy, har du hört det? Ja, det ska vara en kvinna. Nej, de blir tre. Men se fast! Nej, hon blir kinesiska, men jag vet inte, men det skulle... Det är en jättekänd pirat från Kina som typ ägde hela imperiet. Ja, men det skulle vara en kvinna som var huvudrollen för. Och så var det jättemånga män som var arga över det.
Jag är mest arg att Johnny Depp inte får vara med. Ja. Jag vet inte, han kan få vara med. Okej, men. Okej, men nu så ska vi ha en matsked kanel. Oj, det var mycket kanel. Ta en liten. Jag vill ha matsked. Jag vet inte. Jag tror det. Amala. Oj. Ja, lite mer, men jag tycker om kanel så är det inget. Men det ska vara mer i sig. Ja. I den andra smeten som man gör. Ja, man ska göra två. Ja, man ska blanda det så. Okej. Vad var det med? Vetemjöl. Hur mycket? Vetemjöl. 2,5 deciliter. 2,5. Nej, jag diskade den. Ja. Därför jag bara, du körde inte in den i disken. Nej, men du kan ju inte ta ner när den är blöt. Den är inte. Jo, det var. Ja. Nu ska vi ta 2 deciliter av smeten. Är det till den blandningen sen eller? Ja, den mörka blandningen. Den mörka blandningen. Hur mycket mer kanel ska du ha? 2 matskedar kanel. Uff, 2 till? Ja. Jag tror det här blir jävligt gott alltså. Ja, jag tror det också. Ska du filma detta? Vi filmar ju det. Ja. Jag tycker det är svårt att få i den här. Det är mycket lättare än sked. Och just det hamnar lite utav så är det typ en. Varför blir det så lätt? Oj, vad svårt det var. Aj! Farinsocker. Ja. Hur mycket? 1,5 deciliter. Deciliter mot? Jag har ingen. Du har väl sånt? Är det en halv? Ja, det är en halv deciliter. Okej. Gör man hockeypulver på det? Farinsocker. Ja, har man det i det? Nej. Är du säker för det luktar som det är? Kanske. Ja. Jag kände det nu. Jag undrar det. Du kan man göra det hemma. Fast hur gott är det med hockeypulver? Ja, det är ganska gott det här. Nej. Filmar du mina tuttar? Nej, jag filmar mina ansikten. Mm. Men! Lägg den mörkare smeten i en spritspåse och sprits ut. Ett kanelbullemens på kockan. Do you have a spritspåse? No, but we have a plastpåse. But that is not the same. It says spritspåse, yes. Vi har en spritspåse, men jag vet inte vad med. Nej. Gör vi så. Fuck. Det där blev inte så fint. Nej. Det behöver inte... starta. Det blev inte den finaste kakan. Där ligger en plastpåse i. Nej, vad äckligt. Ska vi gå ut, Emma? Ska vi gå ut? Gå ut! Oj, vad du är trött, Siri. Nej. Sen man är helt galen i min fjort. Oj, den kommer den här med sig. Nu har kakan varit inne. Jag springer och tar ut den nu. Det känns som vi har misslyckats. Nu är mitt smink förstört. Lagar henne. Jag har gråtit för att jag fick jätteont i ryggen. Så Sebbe fick massera mig. Och det gjorde svinont. Venom. Vad handlar det om? Okej. Det var inte så här långt. Jag sa ju det här med det här vetenskapsmannen. De var i rymden och så de hittade symbiosis heter det. Mm. Det är typ en varelse. Tog du inte i mitt glas? Jo, nu står det inne. Jaha. Det gör jag. Men gör inte så då. Oh. Nej, men jag tror du har övansträngt muskeln. Okej, okay, så du behöver slappna av och ta det lugnt. Nu
så ska vi börja på maten. Jag behöver assistans. Så vi ska göra sushi. Och det finns en sån här sushi som man får, det brukar vara friterad räka i. Och sallad. Men det var slut när du var på Maxi. Mm. Ja. Och istället för räka så ska vi höra några som har friterade champinjoner. Vad kan jag ta? Nej, det var någon kråka tror jag. Ja, nice. Ja. Jag träckte den i alla fall. Aj. Och sen ska vi ha en med friterad tofu. Så vi ska börja med att fritera. Så här har vi tofu. Jag har gjort det i strimlor för jag tror det blir lättast. Och sen så har vi champinjonerna här. Detta är en blandning mellan mjöl och vatten. Och jag bara liksom, ja men jag har inget mått utan jag bara får till den här konsistensen. Och sen är det panko ströbröd och vanligt ströbröd. Sen så har vi olja här i en kastrull. Nu har jag friterat all tofu och jag lägger ut det så här på toapapper för det ska ju rinna av sig. Nu har jag kokat riset, eller sköljt riset, kokat riset, haft det i en handduk och kastrull och grejer. Och nu har jag tagit ut det så här på bakplåtspapper, eller bakplåtsplåt menar jag. Och jag haft på risvinäger och grejset. Och så ska det torka nu. Så det står att man skulle fläkta det lite, så det står jag och gör. Ta lite nori. Och så riset. Nu ska vi börja lägga ingredienserna. Så vi börjar med den som ska ha tofu. Så lägger jag här i mitten. Så, perfekt. Ja, helt lagom på storlek. Så tar vi gurka. Äkta sushi-mästare. Du är hälften åker utanför. Här har vi det slutgiltiga resultatet. Jag har kommit fram till att riset är inte tillräckligt klibbigt så allting liksom öppnar sig. Men om det är någon som har tips på hur ni gör bästa sushi-riset så kan ni gärna lämna det. Tills nästa gång jag ska prova. Nu har vi ätit och har matkoma. Det blir hur många bitar som helst. Men vi har mat imorgon också i alla fall. Har du lunch på middag? Ja, riset blev inte bra. Så det var väldigt svårt att äta och det hade varit godare om riset liksom hade varit sushi, ris och klibbigt och det inte ramlade ihop och var tårt typ. Chilimajan var lite säkert. Ja, chilimajan som vi köpte var lite stark. Men det var för vi är vita Allan. Ja, vi är vita Allan. Som Sebbe sa. Jag har börjat få lite ont i ryggen igen. Eller alltså jag har ju haft ont i ryggen hela tiden. Men jag tog en Voltaren. Och typ så efter en timme så började jag göra mindre ont. Liksom jag kunde laga maten och sånt här. Men nu började jag göra mer ont. Men jag har tagit en till Voltaren. Så förhoppningsvis så hjälper det lite. Vi ser på Aquaman. Så tog du den godaste delen. Eller råttar du gör också. Mm. En kladdig kanelbull där. Ja. Det var gott. Ja. Och jävla gott då. Mm. Det var gott. Och jävla gott då. Mm. Jag har något mycket att titta på. Den var fin men god. God morgon. Jag är väldigt. Alltså jag har fortfarande ont i ryggen. Men igår var det liksom så här. Smärtan kom från ett ställe. Men det liksom strålade ut på väldigt många ställen. Och liksom fram på bröstet. Eller inte bröstet men typ i revbenen. Men nu när jag vaknade nu på morgonen. Så har jag liksom bara ont på ett ställe. Jag tror ju att jag har ont i muskel eftersom att det är liksom från ett ställe det kommer. Nu ska jag ta på
mitt fransserum innan jag glömmer bort det. Alltså jag glömmer alltid att ta på det. Jag har jättesvårt att få in det i min rutin. För ett tag så använde jag det liksom hela tiden, varenda kväll. Men jag glömmer, alltså nu så glömmer jag att ta på det varenda kväll. Men jag brukar så här ta på det på morgonen också. För att jag ska ändå ta smink på mig så. Jag tänker att jag ska göra lite frukost. Sebbe sover fortfarande så jag försöker vara lite tyst. Okej, den här vloggen blev inte så bra. Igår så på morgonen så hade jag inte sovit ont i ryggen. Men det blev värre sen. Och sen så fick jag även... Det var typ lite innan 3-tiden. För Sebbe skulle köra vid 3 för att han skulle jobba då idag. Och började tidigt. Men jag började få ont i bröstet. Mer än vad jag hade ont i ryggen liksom. Och även i armen. Så vi ringde 1177. Hon jag pratade med tyckte att jag skulle åka in och kolla det på akuten. För att det kunde vara allvarligt. Så vi åkte till akuten. Och ja. Alltså jag vet inte. Jag har aldrig någon positiv upplevelse när jag träffar. Eller när jag är inom någonting inom sjukvården. Alltså det var väldigt. Alltså först när vi kom dit. Det är så här standard, för det är aldrig någon som tänker på att man typ så här ska sätta upp information så att folk vet vad man ska göra. För man fick ju inte lov att gå in, utan man skulle sitta i ett tält utanför. Men där stod ju liksom inga så här skyltar direkt när man kom hur man skulle göra, så vi fattade ju först ingenting. Istället för att liksom bara ställa ut 2 stora informationsskyltar om att... gå fram och ta en nummerlapp, sätta dig sedan i tältet och vänta på din tur. Liksom, hade förenklat arbetet väldigt mycket. Men ingenting inom sjukvården ska ju liksom vara logiskt eller vara gjort på ett bra sätt. Och underlätta och göra det lättare, utan man ska ju alltid göra allting väldigt mycket svårare än vad det är. Till slut kom vi på detta. Då fick man ju sitta där i det tältet med massa andra folk och vänta. Sen, Sebbe fick ju inte lov att följa med mig in, för det var ju besöksförbud. Så det var bara jag som fick gå in, så när det var min tur fick jag gå in själv och Sebbe fick köra hem. Ännu en gång, alltså när man försöker förklara vad det är för fel på en. Och alltså det känns som all sjukvårdspersonal bara vägrar lyssna på vad det är som är fel på en. Jag liksom... började säga det här med att jag har ont, haft ont i ryggen, förklarade hur jag haft ont och att det liksom igår gjorde ont i ryggen och även liksom som att det gick liksom ett band framåt. Sen att jag liksom inte hade haft ont på natten och sen inte haft ont när jag liksom vaknade, men att jag fick ont senare på dagen och att jag då sen började liksom få ont i armen och under bröstet. Och så sa jag att det kändes lite som ett gallstensanfall, för att det har jag haft innan. Men att jag inte tror att det är det. För jag vet ju vad det känns som. Och det kändes inte som det, men bara typ själva typ den här pulserande smärtan typ. Och då direkt hon bara, ja men varför sa du inte det från början? Då är det ju det. Och jag bara, nej men det tror jag inte. Och så sa jag klart och tydligt, jag har ingen gallblåsa. För den är bortopererad. Så... chansen att det är det är inte så stort för mig. Och jag vet hur det känns liksom. För att jag har haft problem med det innan. Jag vet exakt hur det känns. Och det känns exakt likadant alla andra gångerna jag haft det. Och det var inte denna känslan liksom. Men då blir jag tydligen inskriven som att jag hade gallstensproblem. Och det är liksom inte... alltså varför inte bara lyssna på vad jag säger? Och liksom, jag hade jätteont. Alltså jag kunde knappt gå. Och dessutom fick jag ju sitta och vänta hela tiden. Och jag kunde knappt sitta. Alltså jag hade behövt ligga ner för att jag hade så jävla ont överallt.
Och då hon bara, ja du får en tid på den andra akutmottagningen, spring dit för du ska vara där om en minut. Och jag liksom bara, alltså va? Nej men alltså man blir bara så här jävla, alltså jag blir så förvånad varenda gång jag är på akuten. Nu låter det som jag är där ofta, men nej, jag har varit på akuten 3 gånger. Men när jag är på akuten eller om jag är på en vårdcentral och träffar en läkare eller vad som helst. Alltså jag blir så förvånad varje gång över hur dåliga man kan vara på sitt jobb. Och att hur många människor som inte borde jobba med människor som gör det. Alltså jag blir så förvånad varenda gång. Jag vet inte varför jag blir förvånad. För jag vet att det är så här. Men jag blir förvånad varenda gång. För jag får träffa alla idioter. Alltid. Jag prickar in dem varenda gång jag söker mig till vården. Ja, jag fick gå dit där i alla fall. Visste egentligen inte riktigt vad jag skulle. För jag har aldrig någonsin varit på lasarettet i Helsingborg innan. Fick ingen hjälp eller någonting. Jag kom ju inte dit där i tid. För jag kunde knappt gå. Så då fick jag sitta där och vänta. Sen så blev jag inskriven där. Fick sitta och vänta ännu i ett väntrum. Sen fick jag träffa läkare. Och direkt han bara... Så bara, ja du satt ner, det gör man inte om man har problem med gallan eller njurarna. Och jag bara, ja men jag har ju aldrig någonsin sagt att det var gallan. Jag bara beskrev det liksom. Jag har inte sagt att det liksom var så här min primära onthet. Alltså, aldrig någonsin. Och han skulle då börja trycka mig på magen. Och så tryckte han på magen och han bara, nu trycker jag på din gallblåsa. Och jag bara, det är jävligt svårt för dig att göra det för jag har ingen. Varför har ingen noterat att jag har sagt typ 40 gånger att jag inte har någon gallblåsa? Och varför har inte du läst, i så fall, jag vet inte om det inte är han som inte har läst igenom det de har skrivit. Eller att de har skitit i att anteckna det fast att jag har varit jättenoga med det. För det är ändå... en ganska, alltså viktig del. Och han bara, ja, oj, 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 när opererade bort den liksom. Och man bara, alltså, åh. Jag blev så frustrerad. Alltså det är ju inte konstigt att sjukvården suger. Att ingenting blir som det ska. För det är ju liksom, alltså processerna, de funkar inte. Det liksom går i 30 led. Och det är ingen i de här leden som gör rätt. Och ja, han kände och klämde och om jag inte hade sagt till så hade han inte känt på min rygg. För jag bara, alltså det är inte, jag har ju inte kommit hit därför att jag tror att jag har gallsten i så fall liksom. Jag har ont i ryggen och så drog jag upp tröjan liksom och då kände han knappt på min rygg. Och så fick jag lämna ett blodprov. Och så fick jag vänta igen. Och det är typ aldrig så här, man vet ju aldrig vad som händer för det är ingen som säger... hur länge man ska vänta eller varför man väntar. Vad man väntar på. Liksom information. Det går ju aldrig att ge ut till någon. Sen fick jag komma in till läkaren igen. Och då sa han bara att ja men du har troligtvis bara ont i ryggen. Jag skriver ut smärtstillande till dig. Jag bara. Jaha. Ja. Just nu har jag inte så ont. Nu när jag vaknat. Men om jag får ont liksom i bröstet igen. Då får jag bara åka in igen för... det känns ju liksom inte så stabilt. Eftersom just att de här symptomen kan visa någonting väldigt allvarligt. Och just att liksom ingen tar det allvarligt. Och nu kommer folk som typ såhär jobbar på akuten och inom vården som ser att detta blir jättearga. Men om man tittar på det från utsidan så ser det inte bra ut. Och jag kan säga att jag aldrig någonsin har träffat en bra läkare. Och jag har aldrig haft en bra upplevelse på akuten. Aldrig någonsin. De 3 gångerna jag varit där så har jag aldrig någonsin haft en bra upplevelse. Men ja, det är det som har hänt med mig. Detta har liksom gjort att jag skrev ett inlägg på min sån här community-sida. Att jag inte har kunnat redigera sånt här. För det har jag inte gjort för att jag kan inte sitta upp. Emellanåt det gör väldigt ont. Så det är liksom inte det optimala för mig att sitta vid datorn just nu. Jag har mest typ legat i sängen. För att det är då det gör minst ont. Typ om jag ligger så här på sidan. Så gör det minst ont. Och sen när det gör som allra mest ont. Så
vet jag inte vad jag gör. För det gör det bara ont. Nu bytte jag sida här. Nej, men jag har inte haft någonting att visa er. Så det har liksom ändå varit ganska svårt att vlogga. Och ja, jag var ju på akuten igår och det tog ju liksom lång tid. Inte jättelång tid. Alltså, nu låter det som jag var där typ i 10 timmar. Det var jag inte. Vad kunde jag varit där i 2-3 timmar, så det gick ändå relativt snabbt. Det var ju liksom inte mycket folk så här. Har ju garanterat också fått typ så här corona under tiden som jag var där. För jag vet inte. Det känns ju som på ett sjukhus så borde det vara ganska mycket. Typ du behöver ha på dig en ansiktsmask. Eller en mask. Typ att man så här tvättar av stolarna i väntrummet där folk har pillat. Massa sådana här saker, men nej. Så det känns att om det är ett ställe som man får bli smittad på, så är det om man åker till akuten. Ni fick i alla fall en storytime igen om min vistelse på akuten igår. Hela lägenheten är kaos, för jag hann aldrig städa. Och Sebbe han liksom inte så här städade åt mig, för han ställde sig och lagade jättemycket mat igår så att jag skulle ha mat hela veckan när han inte är hemma. Och han sov även över här i natt, även fast han inte skulle göra det för att han började jobba jättetidigt. Så han fick ju liksom köra härifrån till Älmhult i morse jättetidigt. Så allting är liksom bara kaos. Men ja, jag hoppas ni har gillat vloggen. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i... Hur har jag mina glasögon? Så ses vi i nästa video. Hejdå!